sista X-Factor-finalen. Du vann! Ja, det känns helt sjukt. Jag är jätteglad. Och det bästa avslutet på den här resan. Hur skulle du beskriva resan du har varit med om? Ja, men helt... alltså... magisk. Jätteroligt. Och en resa som jag kommer komma ihåg hela mitt liv. Det känns jättebra. Alltså jag är otroligt lättad. Jag har suttit med nerverna utanpå den här smokingen. Och jag tycker jag har hört hur hjärtat liksom har flyttat sig här inne. Det är en ung tjej som har kämpat väldigt hårt. Och varit väldigt lyhörd för ganska många knasiga idéer under den här hösten. Och det blev så bra som vi bara trodde. Du sa att du aldrig hade varit så här nervös. Nej. Oftast handlar det om jag, men den här kvällen handlar om en annan person och hela den här hösten. Och jag har aldrig lagt ner ett sånt engagemang i en artist i hela min karriär som jag gjort i AWA. Och på ett hjärteligt sätt. Visst, jag har coachat, men det har behövts liksom pepp ibland och det har behövts ja, en guidning i musiken. Och så jag är så glad och stolt över att hon gick hela vägen. Är det glada tårar vi ser? Det är absolut glädjetårar. Vad kommer hända nu? Nu så är det väl att man får vila lite. Någon dag sen, men sen och kanske börja skriva låtar och amen, fokusera på ett album liksom. Kan man få höra ett glädjetjut in i kameran? Woo! Töntig.